Klörup är en liten by på Söderslätt i Trelleborgs kommun. Här bor numera kanske ett 50-tal invånare, men tidigare sjöd här av liv. På 1600-talet hade Klörup ett bra och centralt läge. Här fanns en gästskivargård med diligenstrafik och här skedde byten av hästar, post förmedlades och resenärer stannade till för vagnbyte eller för övernattning. Mycket just på grund av gästskiveriet valdes Klörup till tingställe. Tinget kunde nämligen vara en vecka eller till och med två och under tiden måste nämndemännen ju ha både kost och logi och då var det passande med Klörup och dess gästskiveri. Fram till 1904 var Klörup gemensam tingsplats för såväl skyddshärad som för oxihärad. Tingshuset finns numera inte kvar. Strax intill fanns från början på 1700-talet ett så kallat fånghus, i folkmun kallat för tjuvahullet, och där förvarade man de häktade. Klockstapeln utanför fånghuset eller häktet är ett minne från det gamla tingshuset. När tingsförhandlingarna började så ringdes det i klockan. 1993 flyttade stapeln istället till häktesfastigheten. Ett nytt häkte byggdes 1809. Fastigheten hade två celler, en för män och en för kvinnor. I övriga utrymmet i huset bodde fångvaktaren med sin familj i två rum. I cellen kunde det i värsta fall hysas in upp till 10 personer på en och samma gång. Det var dubbla bastanta dörrar in till cellerna. Den första dörren hade ett kraftigt järnslå, den inre dörren hade en matlucka och genom den utspisades de häktade med mat som var tillagad av fångvaktarens hustru. På slutet av 1800-talet bestod maten av bröd, tricka, sill och soppa. Det kunde förekomma en och annan rymning. Manliga fångar kunde till exempel ta sig ut via toaletten som hade förbindelse med yttervärlden. Någon karvade sönder muren under fönstret och försvann den vägen. En annan rymde ut genom ett hål i taket. En kvinna kröp ut via sättugnen och kom på så sätt ut i korridoren och rymde den vägen. Fångvaktarens bostad är numera inredd så som man kan tänka sig att det såg ut på mitten eller slutet av 1800-talet. Trelleborgs museum har hjälpt till med de tidstypiska möblerna. 1943 övertogs huset av Skyddshärads hembygdsförening. Tack vare hembygdsföreningen har huset bevarats och 1964 förklarats som byggnadsminne. Vilka var det kvinnor som satt häktade i Klörups kvinnocell? De vanligaste brotten som utfördes av kvinnor förr i tiden, det var tjuvnad, det var barnamord, det var fosterfördrivning, för- och utomäktenskapliga förbindelser och olika grader av hor. Det var kvinnor som var ansvariga för sedligheten och sanktionerna riktades också därför främst mot kvinnan. Så domböckerna på den tiden var fulla av mål mot syndande pigor, hustrur och änkor. Många av dem dömdes till döden. På 1600-talet handlade det dessutom en hel del om häxprocesser. Kvinnor som stod åtalade för sedlighetsbrott benämndes nedsättande. De kallades för kvinnfolket, konan, löskvinnfolket eller löskonan. Män däremot som stod åtalade för sexualbrott benämndes med sin sedvanliga titel som bonden, soldaten, ryttaren, husmannen och så vidare.
Nämndemännen, vilka var det? Ja, det var bofasta bönder från trakten, så gott som alltid män. I domstolen kunde nämndemännen uttala sig om rykten som florerade i bygden och om den enskildes vandel på ett sätt som kunde påverka utgången i målen. Det var hård social kontroll i häradet och det upprätthölls av ett fint nät av offentliga och semi-offentliga personer. Till exempel kyrkans representanter, barnmorskor, byamän och så vidare. Man höll noga reda på varandra och kunde ange någon för vad man trodde hade skett eller för sådant som visade sig vara ganska betydelselöst. En av de kvinnor som rannsakades för barnamord och som satt häktad i Klörups häkte var Inger. Inger är född i Västra Vemmerlöv år 1739. Hon växer upp och börjar tidigt att arbeta som piga. Inger är nu 27 år. Att vara piga är hårt arbete. Jag får gå upp klockan 5 varje morgon för att mjölka korna. Och sen måste jag ha frukosten klar klockan 7. Sen är det annat som behöver göras. Laga all mat. Diska. Städa. Bära in ved och vatten. Och alla kläder ska tvättas i den stora brygghusgrytan. Och sen ska korna mjölkas middag och kväll. Min glädje i tillvaron var möllaren Jakob Bronsson i Kyrkoköpinge. Jag fattade tycke för honom i trolovan hos. Hon hade lyst för oss två. Men nu har elaka rykten nått mina öron. Min käraste Jakob är mig otrogen. Min skam är stor. Hur? Det är omöjligt. Jag kan omöjligt gifta mig med Jakob. Hur ska jag kunna behålla mig? Jag känner mig så bedragen. Så sjuk till sinnes. Och så innerligt trött. Jag vill inte leva längre. Men om jag tar mig själv av droga kommer jag vara evigt dömd. Jag kommer aldrig få kyrkans förlåtelse om jag inte. Om jag istället dödar en annan människa blir jag dömd och mista mitt liv. Men jag kommer att få syndernas förlåtelse och kan få del av det. Så växer sakta idén inom Inger att hon ska döda någon. Och det ska bli grannens lilla treåriga dotter Sissa.
På palmsöndagens eftermiddag den 12 april tar Inga tag i lilla Sissa och stryper henne. Gärningen är fullbordad och därmed anser Inga att hon löst sitt problem. Nu kommer hon att slippa gifta sig med otrogna Jakob. Drygt 2 veckor senare, den 29 april, hålls tinget i Klörup. Inga berättar och hon erkänner att hon dödat lilla Sissa. Skyddshärad dömer Inga till att mista sitt liv, halshuggas och obåle brännas. Eftersom det gällde dödsstraff prövades och fastställdes domen av Göta hovrätt senare. Under tiden hölls Inga fången i källaren på Malmöhus slott där man förvarade så kallat försvarslösa och missdådare. På sommaren den 15 juli 1767 avrättades Inga på Galgbacken i Hammarlöv. Hon halshöggs och brändes sedan på bål och askan spreds på avrättningsplatsen. Inga fick före sin död syndernas förlåtelse och därmed hopp om himmelriket. Hon slapp den skam det skulle innebära att gifta sig med Jakob som varit otrogen mot henne. Men Inga och ett oskyldigt barn miste livet. Dödsstraff förekom i 3 former, hängning, halshuggning och brännande på bål. För kvinnor som begått svåra brott var det vanligare att man brände kroppen på bål. De som dömdes till dödsstraff begravdes inte i vigd jord utan kastades bara ner i en grop. Detta var möjligt ännu hemskare för den dömde eftersom hens själ inte fick kyrkans välsignelse och därmed inte fick ro efter döden. Kråkor och andra fåglar flög runt liket och ville ha smakbitar och det hände också att kloka gommor och andra kom till platsen för att kunna samla upp blod eller skära av ett finger på den avrättade i avsikt att ge särskild kraft i magiska riter. Thank you.